Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Det är fredag vecka 39 och vi ska summera veckan som vanligt. Ja, vecka 39. Jag tänker att det är snart julafton. Vänta inte till den 23 när jag köper julklapparna. Men dessförinnan ska vi prata lite aktier. Det ska vi göra. Och bara för ordningens skull då, så säger vi att vi har tagit ut de här siffrorna då idag fredag klockan 10. Så ja. Att vi har ju fortfarande en svensk börs som är öppen några timmar till. Och den amerikanska och andra utländska har ju inte ens öppnat. Så man skulle kunna säga så här, när vi skriver veckan i backspegeln. Det blir ju en jättestor asterisk i och med att det här är klockan 10. Börsdagen är ju bara i sin linda. Men vi lägger ju också ut bilden i sociala medier på Facebook och Instagram för hur börsveckan har sett ut efter börsens stängning. Sitter jag hemma och gör det där på kvällskvisten på fredagen. Ja, och då stänger vi veckan. Ja. Då vet vi hur det har sett ut. Men hittills då? Veckan hittills. Så om vi tittar på OMXSPI då, som är hela Stockholmsbörsen, så har den gått upp 1,2%. Och vi har det lite smalare indexet, men ack så stora OMXS30 som är upp 1,4%. De stora bolagen tuffar på lite hårdare. Jag kanske inte borde säga att OMXS30 utgör 60% av hela Stockholmsbörsen, men nu råkar jag göra det. Ja, nästa vecka då har man lärt sig det. Nej, men det är bra. Ja. Repetition. Man ska väl repetera saker typ 21 gånger eller sånt där. Ja. Så att du har en bit kvar. Repetition är kunskapens moder. Ja. Tittar vi över pölen då, Nasdaq, så har den gått upp 0,5% måndag till torsdag och Dow Jones 0,1. Så att det är positiv vecka. Ja, men jag tycker att det är skönt i och med att vi hade en positiv vecka förra veckan också och dessförinnan då också. Men däremot så hade vi en väldigt sur sommar. Vi hade ju en börs som gick ner både juni, juli och augusti. Och sen hade vi ju då Rocketman, som Donald Trump säger i USA, i med Nordkorea, som har skapat lite instabilitet och geopolitiska spänningar under sommaren. Det var lite tråkigt. Men nu har vi haft i alla fall tre sura månader under sommaren. Nu har vi haft tre positiva veckor här i september. Exakt. Och september brukar vara en svag månad. Det har varit ganska schysst faktiskt. Ja, men det har faktiskt det. Mm. Och tittar vi då på helåret, som är kul att zooma ut perspektivet till lite grann, så ser vi här att OMXS30 behöver ju faktiskt de här punkterna extra den här veckan. För att OMXS30 ligger ju efter det breda indexet som är upp 8,6, medan då de här 60%, de tunga spelarna, är bara upp 7. Nasdaq då upp 19,9. Den hade vi ju kunnat avrunda upp till 20 nästan. Och Dow Jones 13,2. Jag tänkte bara så tråkigt ut med 20,0. Det var 19,98 för att vara helt exakt. Det var så nära till och med. Så ja, det där är faktiskt i underkant. Ja, det är det. Vi går vidare. Jag tänkte vi skulle fastna på helåret, men vi struntar i det. Vi går vidare. Vad har vi för aktier då på svenska börsen som har fått flest nya ägare? Spännande. Vilka aktier ni har varit och shoppat lite under veckan? Då ser vi på large cap är det NCC, byggbolaget NCCB. 5,2% nya ägare. Sen har vi mid cap, Medivir B. 19,9, nästan 20% nya ägare. Small cap, Anoto. Och First North har vi DDM Holding, som vi hade en analys från börsveckan här i veckan. Det är kanske det som har renderat i lite fler nya ägare helt enkelt. Ja, för det här är hos Avanza, ska vi säga. Det här är hos Avanza. Ja. Jajamän, det stämmer gott. Så att vi har sett en del bolag få fler nya ägare. Men sen har vi ju också andra sidan, de bolagen som tappar lite ägare hos oss. Och där ser vi fortfarande, men på ett bolag som har varit med i den här veckosummeringen har ju varit huvudstaden C. Tappar nu 2,8. Spararna kanske börjar... jag vet inte. Det börjar gå till... Vi ska inte säga att det är rätt eller fel håll. Jag ska säga det. Okay, jag ska säga att det är rätt eller fel håll. Det här har varit fel. Jag tycker att det har varit fel under sommaren när en aktie kan ha så otroligt dålig likviditet att den rusar upp nästan 1000% på en vecka. För småspararna bränner sig. Och i det här fallet, vi ska varken säga bu eller bä om en aktie. Nej, det ska vi inte göra. Men det vi kan säga är... att balansen börjar återställas. Ja, det vi kan säga är att visst, huvudstaden ser, vi har varit ute och tjatat lite grann om den. Folk kanske tröttnar på oss, men jag kommer att tjata tills folk förstår det här och tills folk inte riskerar att bränna sig. Det för grejen är att den här toppade på 2000 kronor. Just det. Nu är den nere på 300 någonting. Den har alltså fallit 84% från toppnivån. Jag gillar inte det jag ser. Jag gillar inte det här, utan då snarare så här, man får handla den bäst man vill. Vi hade Joakim Strid från Nasdaq igår som sa att det är utbud och efterfrågan, man får handla till vilka priser man vill. Men när det är så pass uppenbart att en aktie springer väldigt snabbt i dålig likviditet, så vet jag att det är många småsparare som inte riktigt förstår den där kopplingen och som förmodligen bränner sig. Och jag vill inte se det. Nej. Så jag tycker att det är bra att den har kylts ner lite grann. Förstå vad ni köper. Hör. Ja.
Och hör sen. Vi är inte så arga som vi låter, men vi vill bara att man inte ska bränna sig. Så är det. Tobii Eye, eller Tobii, vet fortfarande inte vad, hur man uttalar det här bolaget, har tappat om 4% av sina ägare här hos Avanza på Midcap. BTS Group 4,2 ner då i antalet ägare. Och New Evolution, ja. 3,7 minus. Sen vet inte jag om det är Tobii Eye, om det är bara 4% bland Avanzas kunder, för det ryktades ju också om att Investor, just det, Wallenbergarnas investmentbolag, hade gått ur bolaget. Men vi vet att det är 4 av Avanza. Ja, jag tror att det är bekräftat nu. Ja, vi vet att det är 4%. Jag tror också att det är bekräftat med Investor. Jag är lite osäker precis just nu, men jag tror det. Vilka har stigit mest, Niklas? De som stiger mest, då har vi Loomis B. Kan man tycka, kontanthantering, är det så roligt? Ja, men det är faktiskt så här att kontanterna växer åtminstone globalt. Inte i Sverige, där har de gått ner väldigt mycket, men globalt växer också väldigt mycket. Och kanske inte riktigt därför den har stigit den här veckan, utan de hade en kapitalmarknadsdag och de har också justerat de finansiella målen. Det har ju varit väldigt klassiskt att man säger att vi har mål till 2020. 2020 är ett jämnt och snyggt tal. Nu är det nya finansiella mål till 2021. Så att Loomis tar stafettpinnen och säger 2021 istället. Det börjar ju närma sig 2020, så de flesta bolagen kommer nog att gå utanpå det där lite grann. Jag tror det. Sen har vi Midcap och Rexo plus 17,5%. Small Cap Active Biotech plus 47,6%. Det är typ 5 årsavkastningar på en vecka. Otroligt. Det kan gå fort ibland i hockey, som man brukar säga. Som du brukar säga som gillar hockey. Sen har vi First North med Arctic Gold plus 180%. Jag blir lite nyfiken på att kika på hur guldet har gått. För att jag kan tänka mig att guldbolag kan ju korrelera lite grann. Alltså samröra sig lite grann med utvecklingen på guld och oljebolag med utvecklingen på olja. I det här fallet vet jag inte. Är man lite nyfiken? Jämför hur det här bolaget har gått. Det kan man göra. Man kan jämföra guldet direkt i grafen på sajten. Ja, guldet har inte gått upp 180%. Nej, det har det inte. Nej. Och sjunkit mest då så hittar vi då NCC, och det här är ju spännande i och med att det var den aktie som hade fått flest nya ägare på large cap. Brukar hänga ihop det där. 10,3% har den tappat alltså. Ja. Det blir de här köp när det gör som ondast kanske. Vinstvarning. Vinstvarning. Det kommer vinstvarning. Ja, just det kom från NCC precis, ja, i början på veckan. Ja. Midcap har vi Research då, som har tappat 14,5%. Vi har Eniropreffen på 13,6% ner då på Small Cap. Och sen har vi Vifog Holding på First North 19,7%. Två saker. Först vill jag säga att Nordic Growth Market har vi fått ett önskemål om att vi ska ha med här. Vi hade inte den här gången. Vi försöker ha till nästa gång om det är så att jag kan sluta prata så mycket. Nej, och sen har vi också... det bra, Niklas. Ja, tack. Sen har vi Eniropreffen, där en storägare går ut och säger att man hotar dem att göra preffen värdelös. Så här beter man sig inte. Och jag förstår att preffen faller mycket idag. Och att bara använda ett sånt språkbruk som att säga att man ska göra en preff värdelös. Det är inte sagt ägarvänligt. Det är inte speciellt snyggt. Sen vill jag också säga Loomis, om vi backar bak bandet. Loomis hade ju stigit de mest på large cap. Och det är nämligen så här, för att förstå liksom att det finns mindre bolag som rör sig lite mer. Jag var tvungen att gå ner på topplistan. På plats 70 kom det första large cap-bolaget med Loomis bland de bolagen som har stigit mest den här veckan. Mm. Bolag nummer 70, då gick vi bort från mid cap, small cap, first off. Då hittar vi första large cap-bolaget. Tittar vi omvänt vilka som har sjunkit mest, så NCCB med vinstvarningen, det var på 12:e plats bland de bolagen med sämst utveckling. Då. Intressant. Ja. Högre rörelse på de små listorna. Ingen nytt under den solen. Vi har bara en sol i och för sig. Exakt. Vi ska också titta på vilka som har fått flest nya ägare hittills i år då. Mm. Och leder gör då Brinova Fastigheter. Och du och jag var ju faktiskt på den ringningen. Ja. Ja. Exakt. Och där, i våras. Ja, i våras. Och där så var det inte så att man tog in några nya pengar. Eller spred. Nej, det var bara en notering. Det var bara en notering av aktien. Och den föll jättemycket just då. Men det var en annorlunda typ av notering var det. Exakt. Och vet du vad jag tycker också på den här bilden? Vi har haft ett annat bolag som har lett under väldigt lång tid. Nu har den stafettpinnet lämnats över till Brinova. För det var inte Brinova som ledde den här ligan. Kommer du ihåg vilka det var innan? Ja, jag såg det bara för en liten stund sen, men minnet är bra men kort. Ja, så vi lämnar det. Huvudstaden C noterar vi fortfarande ligger kvar, så att det kanske finns en del kvar innan balansen är återställd. Mm. Vi kikar också utomlands då, och som vanligt, många bolag som man aldrig har hört talas om. Jajamän, men däremot så vill jag säga Nederländerna, Unibail Rodamco har fått 150% nya ägare. Unibail Rodamco är ju en aktör som äger stora, lite åt det mer exklusiva hållet när det kommer till gallerier. Bland annat Mall of Scandinavia, eller Mo som man säger. Det var ju PEV som byggde det, men det är Unibail Rodamco som äger och driftar och sköter det. Stämmer.
Och så att, det är väl ett jag känner till här. Annars kan jag också säga USA, Veritone. Mm. Då var det ju en firma som heter Citron eller Citron Research som var ute och sa att det här är ett artificial intelligence-bolag. Då blir du nyfiken. Som sa att det här är en dum AI. Okay. De dumförklarade det här bolaget. Det här är en osmart AI. Okay. Var på aktien föll 30%. Jag tycker vi tar upp en liten bild och ser hur utvecklingen var på den. Att ett litet bolag som har som historia eller historik att basha och liksom vara ganska kritisk mot aktier och kunna gå in och säga att ett bolags AI är dumt och sen så faller aktien 30%. Ja. Det lockade i alla fall våra kunder när det kommer till den här aktien att handla på sig lite mer. Och sen vill jag också säga att de här siffrorna är ju, det är ju stora tal. Det är inte jättemånga ägare i absoluta tal. Nej. Det är inte så många människor, men i och med att det behövs inte så många människor som köper bolaget på nytt eller aktien på nytt för att det ska bli de här rörelserna i procentuella talen ser längst ut i höger då. Allt är relativt som man brukar säga. Och ja. Där tackar vi för den här veckan ju och önskar en trevlig helg. Trevlig helg, Filip. Bra jobbat. Trevlig helg på er och så avkastning på er när det lider nästa vecka. Hej då!